Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag öppnar jag alla tre Lyko adventskalendrarna. Och den tredje och sista som jag spelar in är det här. Det här är Hey Man, This One Is For You. Och det här är alltså den kalendern som är marknadsförd och ämnad till män. Och det betyder ju inte att kvinnor och män måste ha olika, men det här är alltså den som är marknadsförd till män, så jag kommer referera den som manskalendern. Allt innehåll i den här som jag öppnar kommer min fästman att få. Han skulle ha varit med, men vi, om ni har missat det, ligger båda sjuka. Jag är ganska pigg, Fredrik är inte det. Så han orkar helt enkelt inte vara med och jag kan inte vänta, för jag är rädd att den här tyvärr kommer sälja slut innan Fredrik är frisk. Så! Jag kan berätta på storyn om det här framöver på min Instagram vad Fredrik tyckte, men nu tycker vi prata om den här. Jag tävlar ut en sån här idag som du kan vinna till dig själv eller någon i din närhet. Alla regler för tävlingen finns nere i beskrivningen. Precis som de andra två kalendrarna så tävlar jag ut en kalender utav varje. Och anledningen är för att jag fick en kalender utav varje från Lyko, som i och för sig inte har kommit än, men jag har fått en gratis utav Lyko. Det här är inte sponsrat dock. Och sen valde jag att köpa en utav varje själv som jag ville tävla ut till er, som jag då köpt för mina egna pengar. Och de vill jag tävla ut, och det enda man behöver göra är att prenumerera, följa mig på Instagram och lämna kommentarer där nere. Men allt står specificerat nere i beskrivningen. Om ni handlar den här till dig själv eller någon annan, glöm inte bort att ni jättegärna får använda mina reklamlänkar som är här nedanför. Det gör att jag kan fortsätta öppna adventskalendrar och vi kan fortsätta ha kul. Och jag slipper gå i personlig konkurs, som är väldigt nära just nu. Så här ser den ut, det är svarta påsar i den här. Jättesött, den här sitter fast i. Ja, jag har öppnat den här i brixlåset. Det var inte så bra. Undrar om jag ska fixa det, annars kommer det här bli... jag får öppna den här bortifrån sen, när vi kommit till lucka nummer 12. Skitsamma. Vi börjar helt enkelt, det ligger lite huller om buller. Men gud, låt oss se om vi kan hitta då. Där är tre. Ett, två. Ett vill jag ha. Ett. Här är alltså lucka nummer ett. Jag kommer inte ha lika mycket att säga till om de här sakerna. Den här videon kommer antagligen bli lite kortare eftersom jag inte kanske använder så mycket av de här. Men jag ska försöka att vara mitt kreativa jag. Och så ska jag säga vad jag tror. Det första är ifrån Zlatansport och det är deras linimentbarn. Den här kommer direkt Fredrik att hugga. Älskar liniment. Fredrik har ju ont i alla sina ställen där man kan. Han jobbar också på sjön, det kan vara ganska hårt. Så det här är linimentet då. Mm, jag luktar precis som liniment ska. Spännande, den kommer Fredrik att direkt älska. Lucka nummer två, det tror jag är en sheetmask av något slag. Det älskar Fredrik, så att det vore ju något. Det är det. Det är från märket Mask Bar, som vi Fredrik maskade bara med det här märket bara häromdagen på min Instagram. Det här är Bandito Keep It Smooth Sheet Mask. Hjälper till att återfukta och hjälpa mot fina linjer. Superspännande, det är väl en sheetmask, det är bara det att det är en snubbe med skägg på framsidan liksom. Don't be fooled guys. Lucka nummer tre. Som sagt, jag kommer ha betydligt mindre att säga i den här kalendern. Det är okej, ni är antagligen trötta på att höra mitt tjat. Ooh, ifrån Lykos egna märke så är det någonting som heter Shower Foam Modern Spice. Lyxigt rengöringsskum med doft av lavendel, nejlika och vanilj. Jag vet inte vad han kommer säga om detta. Oj, men Margareta säger ja tack. Så vi skiter i vad Fredrik säger. Fredrik kan inte räkna till 24 ändå. Nej, vad ska jag? Det är klart han kan. Den kommer jag älska. Det är möjligt att han kommer göra det också. But I will. I love it. Presents for me. I lucka nummer 4 så är det en deodorant. Och det här är från märket Beard Monkey. Och det är deras Silver Rain deodorant. Vet du vad? Han pratade om det senast för i morse. Att han inte hade någon deodorant. Åh jävlar vad gott den här luktade. Så här får han gärna lukta. Fri från alkohol. Motverkar både svett och dålig lukt. Är så bra. Behövs nu när han är sjuk. Den kommer han tycka om också tror jag. Den luktar jättegott. Någonting som han kommer tycka. Jag gissar ju givetvis bara vad han kommer tycka om. Jag kan inte göra mer. Jag hade önskat att han var med, men han får vara med en annan gång. Om ni vill se Fredrik i en video snart så får ni hojta till i kommentarsfältet. Om det är mycket kommentarer på den här för att det är tävlingen, så kan ni alltid kommentera i mitt vanliga kommentarsfält sen. Vi har fått ifrån Yourgobe, jag vet inte hur man säger det alls, jag ger upp. En hand cream som är fast absorbing softening hand cream.
Spännande, jag ska se här. Jag känner ingen doft för den är plomberad. Men han gillar också handkräm, det blir säkert kanonärs. Älskar handkräm, men vi behöver det allihopa så här års nu. 666. Där är nummer 6, det är någonting asstort. Och skittungt, det här är ett ljus tror jag. Det här är ett ljus. Jag känner det på doften nu när det kom lite närmare. Åh, kolla prasselpappret i den här, det måste vi nästan spara. Prasselpappret i den här är som små mustascher. So cute! Och det är Lykos egna tror jag, är inte det här Lykos egna logga? Eller? Åh jävlar! Den här får vi tända sen. Luktar helt fantastiskt, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Jag slängde iväg lappen också, jag är ledsen. Det är i alla fall ett ljus och det luktar fantastiskt gott. Väldigt fräscht. Oj oj oj, så gött. Oj oj oj. Okej, min kar kommer i alla fall definitivt att tycka om den här blandningen på grejer. Det var nummer 6 va? Ska vi se, 9, 10. Ska vi se här. 17, 15, 7. Nummer 7. I'm coming on for you. Du. Den här vill inte öppna sig. Så nu. I lucka nummer 7 så har vi till Das Karos. Så har vi fått en shaving cream ifrån Maria Åkerberg. Fredrik rakar sig inte, fan skägg. Men shaving cream är shaving cream liksom. Jag har inte så mycket åsikter ärligt talat. På shaving creams. Om jag ska vara ärlig då. 10 var det ju inte då. 8 eller. Ska se. Den här var lite mer huller om buller. Eller 18. Men gud, 9 är ju här. Var det där? Vänta, slängde jag bort. Nej, 7. Jag har lagt dem i ordning. Ska vi se. 12 och 15. 20, 16, 18. 11, 13, 19, 10. 23, nej men jag måste ju ha gjort det. Slängde jag inte iväg. Det händer ju om ni tittar på mina andra två Lyko-videor. Att jag är ju duktig på att slänga iväg då själva. Nej. Ja, men om vi kommer till nummer 8. Var är den nummer 8 då? 6, 7. Slängde jag iväg något? Nej. Ja, men vi går vidare till nummer 9. Om vi hittar nummer 8 sen. Så gör vi det. Det är lugnt. Den kommer, är den här i så kommer vi hitta den här i. Det här är alltså lucka nummer 8 då. Och i lucka nummer 8 så har vi från Ritual. Så jag har redan öppnat Rituals kalender. Så Fredrik har redan fått flera stycken grejer ifrån Ritual av Samura. Och det här är Shower Foam. Den här luktar ju väldigt härligt tycker jag. Fredrik tycker också om den. Roligt. Alltid shower gel är ju poppis. Det är ju en bra grej. Var det här som var nummer 10? Här är väl också någonting större. I nummer 10. Och det här är shampoo. Fredrik har ju inte, oh jävlar vilken shampoo. Fredrik har ju inte så mycket hår på huvudet. Utan han har ju mest hår här. Och det här är i alla fall Argan Smooth Moisture Rich Shampoo. Men jag antar att de flesta grabbarna har hår. Alltså som inte rakar sig och så. Så shampoo är väl alltid bra. Och det var en stor storlek. Shit pommes. Det var alltså 10, låt oss hitta nummer 16, 11. Det är den vi ska hitta. Jag bara, den här videon kommer vara snabbare än de andra. Fan, jag var på något snabbare. Aldrig i livet. Det här är... Åh, den här kommer min älskling älska. Det här är Beard Monkey, deras beard oil. Men den heter Sweet Tobacco. Åh, jävla gott. Gud, han behöver verkligen det. Han är så torr under skägget, hörni. Gud vad roligt, den där kommer han att älska. Beard oil hörni. Åh, jag vet inte vad det där var för nummer 11. Då är det dags för 12. Den kan inte jag bära upp utan den får öppna här bak. För att det är den här som har fastnat i blixtlåset då. Så jag får la fippla lite här borta. Så hänger jag väl ut den över kanten. Åh, där har vi fått en aftershave ifrån det här märket som heter Lea då. Och det här är ett aftershave balsam 3-in-1 för känslig hud. Kul. Väldigt bra mix faktiskt. På de här olika grejerna. Vi har shaving cream. Vi har liksom. Och grejer till. Alltså det finns någonting för alla oavsett om man har skägg eller inte liksom.
aftershave. Jag vet faktiskt inte riktigt hur man använder det, om jag ska vara ärlig. Det är inte liksom någonting som jag tenderar att använda så mycket när jag rakar muschen liksom. Lucka nummer... Nej. Jo, 12 hängde över kanten. Nu tänkte jag, har jag slängt bort den till? Men det här är lucka nummer 13. Och i lucka nummer 13 så är det från Dr. Babour, deras Ultimate Repair Gel Cream. Och det är alltså en gel moisturizer, en lightweight moisturizer som ska sjunka snabbt in i huden och återfukta helt enkelt. Super, super bra. Babour är ju ett lyxigt märke, så det kan vi hoppas att Fredrik använder. Nu slängde jag iväg något. Ja, det var lappen ja. Gud, jag är så livrädd nu för att slänga bort grejerna på marken, hörni. Lucka nummer 14 så är det en till deodorant. Det här är Raw Naturals Goof Proof Antiperspirant. Som sagt, han får ju testa vilken av deodoranterna han tycker bäst om. Den luktade också gott tycker jag. Alltid bra med, vad var det första från? Beard Monkey, och nu var det då från Recipe for Men Raw Naturals. Kul med deo tycker jag ändå. Eller? 14, 15. I lucka nummer 15 så har vi en hairspray från Nöberu. Den här kanske Fredrik inte får behålla för sig själv, för att han har inget hår. Det luktar ändå ganska gott. Han kanske behöver en fix. Använder man hår, använder man det i skägget? Nej, gör man det kanske? Spännande. Jag har ingen aning. Den luktar jättegott. Han får bestämma själv. 16. 15. Det där var 15 som väntade nyss, eller? Ja, det var det. Då är det 16 nu. För övrigt så är 8 inte här i. Nu ser jag att den inte är det. Jag måste dubbelkolla sen så att jag inte öppnade det. Där är det ett par skrubbhandskar ifrån Lykos egna märke. Det är väl ändå nice. Fredrik skulle behöva skrubbas lite. 17, eller? Nu ska vi se här. Nu ser jag alla framför mig. I lucka nummer 17 så är det... ifrån Urtekram, som jag också fick i en annan kalender. Så här, deras body wash med wild lemongrass. Åh, jävla så gott. Den här kommer... verkligen lemongrass. Den där kommer Fredrik tycka om, tror jag. Åh, så ren och väl ansad han kommer vara nu. Hörrni, 18. Vad kul ändå. Jag ska lägga alla de här bredvid honom i sängen sen och säga det. Här, use them all. Go to bed. Här har vi en matte paste professional grooming matte styling cream ifrån Morgans. Och det här tror jag är som en, ja precis, det är typ en paste då som du kan, vad heter det? Använda för att styla håret och så med. Jag vet inte om man kan använda sånt med även i skägg, men det kanske man kan. Annars kanske Fredrik någon gång ska få en liten frippa. Lucka nummer 19. Är det en multitasker hair, beard och body wash ifrån Sebastian. Är inte det här så typiskt mansprodukt och jävla gott lukta? Att det ska vara multi allting. Kvinnor ska ha 17 olika steg, men män ska ha 17 i ett. Använd varje dag. Luktar jättegott. Gurana, guvarana i den. Det där är dock en produkt som min fästman definitivt skulle köpa att använda. En 3-in-1 så att han slipper ha 3 olika. Vilket jag förstår. I lucka nummer 20 så är det en också ifrån Nöberu, jag vet inte hur man säger det. En cream pomade som jag också tror är som en stylingprodukt då, som är, jag antar att pomade och paste är lite olika, men jag tänker att det är någon kombination utav gel och vax. Luktar i alla fall helt fantastiskt. Kul, cream pomade, red classic, bla bla bla. Har doft av ros, lavander och cedarwood. Spännande. Och i lucka nummer 21 så är det en pasta. Toothpaste. Full size toothpaste. I, ja, ifrån något märke. Jag vet inte vilket märket det är. Pasta del Cappuccino. Oklart, eller? Ja. Paste del Capitano Original Recipe Toothpaste. Ja, är det någon kalender som jag kan tänka mig en liten tandkräm i, så är det väl den här då.
22. Ändå kul att öppna någon annans presenter. I den här så är det från Aron, deras aftershave balm. Jag antar att det här är någonting som man använder, använder ganska mycket om man rakar sig mycket. I don't know, I like it. Full size, I like that. 23. I lucka nummer 23 så är det någonting kvar i pungen. Aha. Intim hårs remover cream för män. Det här är alltså en sån kräm. Det var därför det kom en sån här skrapa som man lägger på och så väntar man, antar jag, och så skrapar man bort håret och den här krämen då. Och det är ju en manlig kalsong på framsidan, så att jag, det står ju inte mitt, så förväntar sig ju baby smooth ändå. Ja, det gör jag då. Det var bra, den här kanske instruktionsboken kanske jag behöver då. Annars hade jag hivat i vägen, men det är ju ändå skönt. I den sista lilla pungen tänkte jag säga, i den här, så är det lucka nummer 24 då. Och det är någonting med pump som sticker ut. Och det är från Woody Musk, deras Savon de Marcel Liquid Soap. I never lose, either I win or I learn. Det gillar jag. Perfekt. Jättehärligt tvål verkligen. Så himla fint, det var alla. Om jag inte missräknade, vilket jag kan ha gjort, jag måste dubbelkolla här runt mig, så tror jag inte att det var nummer 8 i. Men jag får helt enkelt dubbelkolla med de här pungarna och här på golvet runt mig. Kan ha bara varit jag som virar runt det. Oavsett, jättekul kalender med bra mix. Om man har en karl som ska ha en present där hemma, eller om ni vill köpa en present till eran sambo, festman, whatever, så att ni får lite godare samvete att köpa en till er själva, så tycker jag att det är ett jättebra alternativ. Det måste jag verkligen säga. Superfin kalender, bra jobbat Lyko, till ett väldigt bra pris. Det finns givetvis en reklamlänk nedanför. Jag visar er i bild nu en sammanfattning på allting som är i kalendern. Jag hoppas att ni tyckte om den. Tack så mycket för att ni tittade på min video. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Glöm inte bort att tävla. Hejdå!